för några år sedan så var jag på besök i Medjugorje. Jag tror att många av er har hört talas om Medjugorje. Där man säger sig ha fått en grupp ungdomar fått ta emot budskap från Guds moder Maria. Förstå mig väl nu, jag vill inte göra någon uttalande om Medjugorje är autentiskt eller inte. Det kan endast kyrkans högsta ledning göra. Men jag vill berätta om den här episoden att en av de här så kallade då visionärerna, Ivan, han höll ett föredrag. Det var nog ett par tusen personer som lyssnade till det. Det handlade om bön. En kvinna från Österrike hade frågat honom för ganska så många år sedan, hur många timmar om dygnet anser Guds moder Maria att vi ska be för att verkligen kunna kalla oss kristna? Och då hade ungdomarna sagt att de var inte riktigt säkra, men de tror att det rörde sig omkring 3 timmar om dygnet. Bra, så den här damen från Österrike åkte hem igen. Och sen många år senare så kom hon tillbaka och då frågade hon, så vet ni nu då, har Guds moder Maria preciserat hur mycket vi ska be under dygnet? Och då svarade ungdomarna, ja det vet vi nu, Guds moder har sagt det till oss. Hon har sagt att dygnet ska uppdelas per 8 timmar. 8 timmars vila, 8 timmars arbete, 8 timmars bön. Och då svarade damen från Österrike, då tyckte jag bättre om det första svaret på 3 timmar. Och så åkte hon igen. Oavsett om detta kommer från Guds moder Maria eller inte, de här uppdelningen på 8 timmar, så är det väldigt bra. Om vi tänker på den kristnes liv, vi är kallade inte att imitera andra utan att följa Kristus, vara Kristi lärjungar. Det är det en kristna tron går ut på. Att vara Kristi lärjungar. Att försöka anpassa våra liv så mycket vi kan efter Jesu Kristi liv, så som han levde på jorden. Detta att endast söka Faderns vilja. Leva för Guds rike. Och slutligen få komma in i det eviga riket, den eviga glädjen som han utlovar alla de trogna. Men naturligtvis måste då livet anpassas här nere den tiden vi har. Vi vet inte hur många år vi har på oss att förbereda oss inför evigheten. Men oavsett vad, alla får den tiden de behöver. Man behöver inte vara rädda även om man säger att någon dör vid 20 års ålder eller 60 år eller 80 år. Man har fått den tiden man behövde. Man skulle inte ändra den egentligen. Gud vet allt. Utan du har den tiden du behöver för att forma dig efter Guds rike. Det är det det går ut på. Så den katolska vardagen, om man säger så, det kan inte vara någonting annat än fortsättningen av firandet av Herrens väldiga gärningar, det vi gör tillsammans i kyrkan på Herrens dag, söndagen, då vi firar hans uppståndelse. Men inte bara Herrens uppståndelse, vi firar också vår egen kommande uppståndelse. Det är viktigt att komma ihåg, annars blir det ju en museal gärning, att vi sitter som på museum och beundrar något vackert verk och så, men det har inget inflytande på vårt liv. Så kan det inte vara för oss kristna. Utan det vi firar kring altaret i kyrkan på söndagen, på Herrens dag och på speciella högtider som kyrkan säger att de är särskilt viktiga för oss katoliker, då ska vi ta med oss detta ut från kyrkan eller från kapellet, var vi nu firat mässan någonstans på söndagen. Vi ska ta med oss detta ut i vardagen. Kom ihåg att vid Herrens altare i dopfunten så blev vi vigda till att tillhöra Gud på ett speciellt sätt. I dopet blev vi vigda till att vara kungar, profeter och präster. Detta allmänna prästadöme som innebär att jag ska komma ihåg när jag går ut sedan att jag inte är en annan person än vad jag var inne i Guds hus. Jag är precis samma person. Jag har blivit vigd till att vara en Guds präst. I det allmänna prästadömet. En präst, vad gör han? Han frambär offer.
Mitt liv måste vara ett frambärande hela tiden av offret. Offret i form av en bönen som är tacksägelse, lovsång, gottgörelse, åkallan, tillbedjan. Mitt liv måste gå ut på att jag bär med mig detta ut, att jag är sådan. Min inställning är sådan, att jag är en bönens människa. Det går inte att tro för oss katoliker eller för en, överhuvudtaget vilket kristet samfund man än tillhör och säga, ja men åh, det var så vacker gudstjänst i söndags och sen går jag ut och så tänker jag bara på allsköns saker. Och Gud, ja, kanske flimrar förbi så där i mina tankar under veckan, men det är ju söndagen då. Och åh, vi måste till mässan. Och där lyssnar man på prästen, man lyssnar på de som läser etc. Förböner och kören och allt vad det kan vara. Och så är det bra med det. Men se, det går inte. Det är inte så det ska fungera. Den kristna vardagen ska vara en fortsättning av denna gudomliga liturgi. Vi är liturgiska personer. Det måste fortsätta i mitt liv där ute. Jag tackar inför det underbara att jag kan köpa mat till exempel. Lovprisa Gud för detta. Jag ser andra kanske i kön när jag har handlat min underbara mat som jag får livnära mig med av Guds försyn. Ser trötta människor, människor som kanske har tomma ögon, inte verkar ha någonting att leva för eller går igenom någonting betydande som är nedbrytande till exempel. Att jag är en förebedjare, att jag åkallar. Den här liturgin måste fortsätta. Att jag ser människor som kanske till synes åtminstone inte bryr sig om Gud. Att jag då tillber honom i deras namn också. Att jag är en ständig förebedjare för alla de jag möter. Att jag aldrig går förbi någon eller några, lämnar några människor som jag har pratat med eller mött, utan att be om Guds barmhärtighet för dem. Så timmarna uppfylls. Vad hjälper det om jag spekulerar över varför mjölken har gått upp eller varför de gräver i gatan en nya rör eller vad det är. Vad spelar det för roll? Jag ska inte uppehålla mig med detta. Jag ska inte uppehålla mitt inre med det här. Det är bara smuts för mig. Som en andlig människa så upptar det energi och tid som inte leder någon vart. Eller att jag går omkring och bara ältar det som andra människor har sagt. Om de har sagt någonting negativt eller påpekat någonting. Om det är konstruktiv kritik, ta det till dig. Och sen är det nog. Och ta det ödmjukt och tänk som kung David i Gamla testamentet. Den här mannen skrek och gapade åt honom och anklagade honom. Och David tog det till sig som följet ville döda honom. Den här mannen. Men David sa nej. Tänk om det är Gud som har lett honom till detta, som inspirerat honom till detta, att anklaga mig. Det är att leva liturgin, att ta det till sig, att leva i Guds närvaro. Att leva i Guds närvaro, någonting som man måste lära sig. Lovsjunga Gud för skapelsen när vi ser vackra träd och på våren dessa blommor som kommer upp på träden och det växer och allt får liv igen. Lovpriset att uppfyllas av just den här liturgin. Att det fortsätter. Jag återkommer till detta om bönen. Sen var det arbete i 8 timmar. Vi vet att katolska kyrkan lär att arbetet inte bara är ett sätt att försörja sig. Att vi skaffar in medel för att klara av livhanken. Det är att samarbeta med Gud skaparen. Att samarbeta med honom i skapelseverket. När vi hjälper till för att bygga upp samhället. Och att det är att vara medhjälpare till Gud. Och vi kanske säger att ja, det är så mycket. Vi behöver inte hjälpa till för det är så mycket onödigt i samhället. Ja, det må hända. Och det används fel. Resurserna används fel. Ja, men då får vi väl vara med och samverka och påpeka detta. Vi får vara med och påverka. En kristen får inte vara passiv.
och tänka, men det spelar ingen roll, vi ska dra oss, vi liksom, vi klarar livhanken, vi sköter vårt lilla egen, så det går inte. Varje kristen har ett ansvar. En kristen kan inte vara tyst. En kristen kan inte sitta med armarna i kors och tänka, det får de andra sköta, de som inte har Gud. Vi katoliker, kristna, vi måste ge oss in i politiken, vi måste ge oss in i samhällsordningen, vi måste vara med, vi måste påverka. För en liten tid sedan var jag och hälsade på i ett sjukhem, eller var mer ett ålderdomshem egentligen, skulle vara ett hem för äldre. Det var ett förfärligt ställe. Ja, det var inte här i Jönköping, som tur är. För det har varit på många jättefina ställen. Men det här var någon annanstans i Sverige och det var i en storstad och det var någonting av det mest förskräckliga jag har sett. Hur man kunde parkera våra äldre människor på ett sådant sätt. Det var ovärdigt på alla sätt, tyckte jag. För det första så såg man ingen i personalen någonstans. Och själva hemmet var schabbigt och nedgånget. Det var hemskt. Jag tänkte, men vad är alla kristna? De kristna som är, reagerar inte de för det här? Engagerar de sig inte för detta? Jag skulle göra det. Jag hade själv en gammal släkting som dog när hon var 93 år och jag påpekade saker. Och vad jag såg så ändrade de vissa saker. Jag påpekade, man kan säga det mycket fint och snällt och så, men tala om att det handlar om den mänskliga värdigheten. En kristen måste arbeta, det är ett arbete det här. Det handlar inte bara om att jobba på fabrik eller stå eller göra någonting annat. Städa eller bygga eller vad det nu kan vara för någonting. Det handlar också om det arbetet och vi måste engagera oss. Engagera oss för ett medmänskligare samhälle. För att människor ska få det bra. Få leva den mänskliga värdigheten. Detta är viktigt. Och så vilan. Hur många försummar inte vilan? Idag kanske det är många av er som tycker, åh, jag är så trött när jag kommer hem från jobbet. Och ställer kassarna på bordet. Inköpskassarna med mat och sånt. Och så fort man har ätit lite eller gjort sig i ordning så sjunker man ner i soffan och digar där resten av kvällen. Och så är man tröttare än vad man var innan, går och lägger sig lite kanske sent på kvällen. Och det man har fått i sig genom tv-program och underhållning eller vad det nu kan vara, mer eller mindre med öppna ögon, det har inte gett en någon näring överhuvudtaget. En kristen måste vara varsam om sådant. Vaka över detta. Det handlar om andlig disciplin. Om botgöring. Detta är väldigt, väldigt viktigt. Att vara disciplinerad i sitt liv. Att man sover så länge man behöver. Att man går och lägger sig i tid. Det handlar om kristen tro det här. Att jag inte missköter kroppen som är andens tempel. Det är andens tempel, kom ihåg det. När Paulus påpekar detta kommer det att templet är heligt och det templet är ni. Han är inte intresserad av byggnader. Vi är det templet som ska vårdas. Naturligtvis i templet måste finnas bön, men hur ska jag kunna be om jag inte är utvilad? Om jag hela tiden är trött och sömnig och så. Om jag använder och verkligen säger detta en del av min liturgi. Att jag vilar. Att jag sköter mig som jag ska. Med min kost, att jag äter någorlunda rätt. Att jag promenerar, det är det viktigaste man kan göra. Och när jag promenerar kan jag ju be. De här 8 timmarna som vi skulle be. Rosenkransen, och gör det gärna när du ber, för då är blodomloppet, det är alltihopa igång och då ber du mycket bättre än när du bara sitter ner. Tänk på det. Använd de här promenaderna till bönetid. Ingår det i detta? Men att vila,
Det är för allt för många saker som distraherar oss idag. Och det, vi kan inte göra så mycket åt det. Men var och en kan, så att säga, blockera det som inte behövs. Jag läste tydligen en artikel som handlade om hur man skulle slippa stressen. Nu sa den: svara inte telefonen alltid. Besvara inte alla sms. Besvara inte alla mail du får. Och ta bort såna där mail som du inte vill ha och etc. Och försök leva med distans till detta. Annars är du inne i stressvirveln. Och det är själva, alltså det är bara du själv som kan avgöra detta, hur du vill leva ditt liv. Gå inte med den billiga bortförklaringen. Ja, men det är andra som bestämmer. Och de bestämmer inte alls åt dig. Det är du som bestämmer vad du gör på din fritid. Under arbetstiden naturligtvis måste göra det som ska göras under arbetet. Men resten av tiden, du bestämmer. Kom inte med några bortförklaringar att det är regeringen eller det är Gud eller det är påven eller någon som har bestämt hur många timmar du ska sova. Sen när du är hemma i din lägenhet. Du bestämmer det. Du bestämmer hur många timmar eller vilken tid du ska sitta framför tvn eller framför datorn. Det är du som bestämmer det. Ingen annan. Det är du som avgör hur pass mycket Guds ord ska få komma till dig. Om du verkligen vill satsa på din kristna efterföljelse, att följa Kristus. Det är du som bestämmer det. Skyll inte på någon annan. Skyll inte på din maka eller barnen eller mormor eller faster eller vem det nu kan vara eller dina grannar. Skyll inte på dem. Det är så billigt. Du avgör hur mycket du vill att Guds ord ska få komma till dig. Läsa någonting. Du kan ha Bibeln uppslagen hemma på en fin plats. Och Herren säger någonting, låt oss säga, jag tar ett ord här bara. Och till sina lärjungar sade han: därför säger jag er, bekymra er inte för hur ni ska få mat att leva av eller kläder att sätta på kroppen. Livet är mer än födan och kroppen mer än kläderna. Tänk på fåglarna etc. Varken sår. Ni ser, en liten vers bara det jag har för meditation hela dagen. Och sen säger jag, men jag har inte tid sen att förkovra mig den kristna tron. Det har du visst det. Ta bort en timma från tv-tittandet. Bara barnsliga och meningslösa program som inte tillför själen någonting. Jag kan garantera. Jag tittar inte på dem och jag tycker inte det fattas någonting i mitt liv. Ta den här istället. Du behöver två böcker. Du behöver Bibeln. Och för dig som är katolik, och det är ju bra för andra också, det är ingen dör av den här boken. För den är en introduktion faktiskt i den kristna tron. Talar om allt det vi tror. Katolska kyrkans lilla katekes från katolika. Fantastisk bok, man läser fram och tillbaka. Och du får en struktur på din kristna tro. Du vet vad du tror på. Det finns den stora också om du vill ha den, om du är lite mer vågad. Skaffa dig det bönbok, det som tilltalar dig, det som hjälper och inspirerar dig. Böneblad, allt. Men viktigast är att du försöker leva din kristna, din katolska vardag i Guds närvaro. Och tänk på att gå på en mässa en vardag. Nu har jag den här, efter det finns mässa nu. Och så här. Tänk vilket gyllene tillfälle det är. Att verkligen få vara liksom helt i Gud. Mässan, det är ju någonting så fantastiskt. Men att vara på vardagar, jag skulle vilja säga, det är ett privilegium utan like. Om man kan det. Oftast är det stillsammare. Man får vara lite mer, för man distraheras inte så mycket. Jag vill inte säga att de andra på söndagarna att det är en distraktion. Jag vill inte säga det. Men det är något speciellt av att få komma till detta lugnet på en vardagsmässa till exempel. Det är en stor sak. Tänk igenom din vardag. Tänk igenom hur lever jag detta. För att bli allt mer Jesu lärjunge. För det är inte bara vi som bär sådana här dräkter på oss.
som ska vara Jesu lärjungar. Tro inte det, för då ljuger du för dig själv. Var och en som är döpt med vatten och i treenighetens namn, i Faderns och Sonens och den helige Andes namn, är kallad till att bli Jesu lärjunge, inte någonting annat. Inte bli någon kopia av något helgon eller någon karikatyr av en idé. Nej. Vi är kallade till att vara Jesu lärjungar, till lärjungarskapet. Och då måste, om vi ska följa Jesus på vägen, då får det inte vara för mycket bagage. Eller hur? Jesus säger det, nu säger inte jag att ni behöver göra er av med era bostäder och era familjer och vad ni har. Det är inte det det handlar om. Men bagaget, det är oftast där inne. Det finns de som går i kloster, försöker gå i kloster, men de har så mycket bagage med sig här inne i själen, i hjärtat, i huvudet kanske det sitter, att de klarar inte av det. Det är allt för mycket som bekymrar och oroar och upptar tiden och energin. Vi är Kristi lärjungar, vi ska vara fria och säga att leva det som vi sa förut i den katolska mässan, svenska översättningen. Vi hade ett alternativ där vid offertoriet. Vi svarade när prästen uppmanade oss, bed att mitt och ert offer blir välbehagligt inför Gud, Fader allsmäktig. Och då kunde vi svara förut, honom till ära och världen till frälsning. Jag tyckte väldigt mycket om det svaret. Men vi lyder kyrkan, nu läser vi en längre fras. Må Herren ta emot offret ur dina händer, etc. Men just den här korta fras kan man ju komma ihåg ibland. Att jag ska leva min vardag efter just den här principen. Honom till ära, alltså det är Gud. Inte arbetsgivaren eller någon annan i familjen eller någon som försöker bestämma över mig. Nej. Honom till ära, Gud till ära och människor till frälsning. Då blir det en helgad vardag. Och se Gud i allt detta. Det är hans försyn som styr, som kopplar ihop alltihopa, som gör det sammanhängande. Jag behöver inte vara rädd, gör inga bekymmer, läste vi. Mm. Och be, upphöj hjärtat. Det är så enkelt. Helga din vardag genom bön, genom de skottböner du kan, alltså de enkla små böner du kan. Jesusbönen. Tänk på Jesusbönen, hur du kan helga allting. Du behöver inte kunna långa ramser med böner. Du kanske inte hinner med ett helt Fader vår mellan saker du gör och ska svara andra människor till exempel. Men Jesusbönen, det kanske räcker bara med att uttala hans namn, Jesus. Helga din vardag. Lev en katolsk vardag. Och med det tillämpa de sakramentalier, den hjälpen, de välsignelser som kyrkan ger genom vigvatten, fromma föremål som påminner dig om ett husaltare. Jag har pratat många gånger om husaltare. Försök att tänka på det här. 8-timmarsperioderna. 8 timmars vila, 8 timmars engagemang och arbete, 8 timmars bön.